Hej allihopa där ute i sofforna och kanske inte på soffor, kanske i sängar, vem vet. Det här som ni tittar på nu är en Pokémon Gold Nuzlocke Let's Play. Jag hatar ordet Let's Play, men vad ska man använda istället? Jag skulle vilja använda ordet serie. Pokémon Gold Nuzlocke serie. Och jag kommer om en liten stund förklara vad Nuzlocke är för de som inte förstår det. Men först så går vi och tar New Game. Oj, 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 spännande. Jag spelar den här serien i samband med Poktober, som är nu i oktober, of course, på Pixelpie. Nu ska vi se vad det är för tid. Klockan är faktiskt ett ungefär. What? 1 o'clock? Yes, it is. How many minutes? 13 är vi på. Så klockan är 13 över ett. Jikes, I overslept. Okej. Så jag kör det här i samband med Poktober på Pixelpie. Som en liten promotion för Poktober egentligen. Och jag tänkte att det är fan kul att köra ett Pokémon-spel varje dag. För det kommer komma ut en episod varje dag i oktober. Som en liten promotion till Poktober så på Pixelpie, och det kommer komma en liten liksom introt till Poktober kommer att vara i slutet av varje avsnitt av det här under oktober. Så det är kul, då kan ni bara klicka på Poktoberloggan så kommer ni till Poktobers spellistan. Det blir skoj. Så varje dag kommer ni in här, ser på ett avsnitt av Pokémon Gold Nuzlocke. Och sen, när ni har tittat färdigt, klickar ni bara på Poktoberloggan. Ser om det har kommit någon ny Poktober-avsnitt. Och vi kommer ha så jävla kul under Poktober. Woohoo! Jag har planerat ungefär 3 videor än så länge. Jag har inte... Oj nej, jag vill inte heta Gold. Fan. Okej, nu får vi välja namn igen här. Och jag vill ta ett namn som jag brukar använda när jag och Jakob brukar... Fan, jag kan inte förklara det. Jag brukar använda namnet Grutler i alla fall. Jag älskar namnet Grutler, det är ett fint namn. Och det fick precis plats. Okej, Grutler, are you ready? Your very own Pokémon story is about to unfold. You'll face fun times and tough challenges. A world of dreams and fuck faces awaits. Okej, så. Nu är vi fan här igen. Det är skönt att vara tillbaka i sitt goldiga rum. Så, ja, man har en mamma i det här spelet som alltid. Oh, Grutler, our neighbor Professor Elm was looking for you. He said he wanted you to do some thing for him, something for him. Oh, I almost forgot, your Pokémon gear is back from the repair shop. Here you go. Grutler received Pokégear. Thank you. It's, fuck you, oh, the day, fuck ma, fuck. Oh, det är inte söndag. Sorry, mannen. Det är faktiskt Tuesday today. Yes, it is. Is it daylight saving time now? Nej, det är det väl inte. No, I don't know. Yes, that's okay. Come home for your daily meal. Okej, jag råkade trycka på yes när hon skulle förklara skiten. Men det gör inget, för jag är klar nu. Tra-la-la-la-la-la-tra-la. Hey, Shokis. Vem är du då? Yo, Grutler. I hear Professor Elm discovered some new Pokemon. Well, I'm gonna get one of them. Så jag kanske ska förklara reglerna då. Medan jag besöker andras främlingars hus. Och bara går in och bryter mig in här. Så regel nummer 1 i Nuzlocke, The Nuzlocke Challenge, är att jag får bara fånga den första Pokémonen som jag möter på varje nytt ställe. Så går jag till en ny, liksom, ett nytt område, så får jag bara fånga den allra första Pokémonen jag möter. Oj, shit, nu möter jag... Okej, jag får väl gå tillbaka då. What do you think you're doing? I'm gonna go back. It's dangerous to go out with a Pokémon. Så ingen får gå ut i den här staden om man inte har en Pokémon. Det är ett jävla fängelse, med andra ord. Stackars mamma som inte har en Pokémon.
Så det var regel nummer ett, att man får bara fånga den allra första Pokémonen som finns, eller som man möter. Och vill man inte fånga den, så behöver man inte fånga den, men då får man inte fånga någon annan heller. Så det är en liten spännande sak. Så man får alltså inte fånga vilken Pokémon man vill. Regel nummer två, och den förmodligen roligaste regeln, eller den mest spännande regeln, är att dör en Pokémon, så dör den. Man får absolut inte använda en Pokémon som har dött. En Pokémon som har dött är död. Så är det. Det är tuffa regler här. Så det var regel nummer två. Regel nummer tre kommer jag faktiskt inte ihåg. Shit, mannen. Nu får vi prata med Elm medan jag kollar upp där på min telefon. I have a question with Mr. Pokémon. He keeps finding weird things and raving about his discoveries. Jag ska bara kolla. Och den sista grejen som jag säger, jag tar regel nummer tre, fast det är ingen riktig regel egentligen, är att man måste döpa alla Pokémon man har. Det är ingen regel, men det är det som folk brukar göra, och det kommer jag gå med också. Så det är kul. Go on, pick one. Well, I'm gonna. Och jag kommer välja Cyndaquil, så. You'll take Cyndaquil, the fire Pokémon. Yes, I think that's a great Pokémon too. Grutler received Cyndaquil. Tack. Give a nickname. Well, I'm gonna. Okej, han får. Det är en han. Japp, det är en han. Eld. Eldryggen ska den heta. Oh shit, fan vad jag håller på att stava här. Eldryggen. Hej Eldryggen, välkommen till mitt party. Hoppas du inte dör. Mr. Pokémon lives near Cherry Grove, the next city. Almost, it's almost a direct route from here. Eller route. Jag vet inte. Heal it with this machine. Oh, here's my phone number. Call me if something comes up. Grutler got Elm's phone number. Thank you, Elm. Fuck. Okej, så. Kan jag få en potion? Ge mig en potion. Jag kan det här spelet, alltså. Jag är bäst. Jag vet vad som kommer hända. Ska jag spoila? Nej, det kommer jag inte göra. Men det här kommer bli jättespännande. Vi kommer sörja Pokémon som dör. Här står ju min blivande rival. Spoilers. So this is the famous Elm's lab. What are you staring at? I. Thank you. Så. Nu är vi på väg. Och nu ska vi till Mr. Pokémons hus. Oh, jag mötte ingen där. Underligt. Ovanligt. Här kommer jag möta någon. Nej. Wow. This is weird. Jag hade nästan tänkt köra med regeln att jag har ju inga pokébollar nu, så jag kommer inte kunna fånga den första som jag möter. Så jag vet inte om jag kommer köra med regeln att möter jag någon nu, så kommer jag inte få fånga någon i det här området. Alternativt att jag börjar med den regeln när jag har skaffat pokébollar. Det känns lite mer fair, om man säger så. Men vi får se hur det går. Jag kanske inte ens möter någon. Verkar inte som att, ja, jag har ju för sig lite gräs kvar. Här står den här jävla gamla fan som vi ska prata med för att få vår lilla karta. För det är bra att ha en karta. Men vi kan speeda upp det här lite. Ja, det här är kul. Ni får gärna kommentera och sånt. Det är alltid uppskattat. Ja, här är vatten. Där finns det vattenpokémon. Hej, nu är vi här. It's my house. Let's give me a small map card. Thank you. Thanks. Tack. Så där ja. Då är det bara att gå vidare. Ska jag köpa pokébollar? Jag kommer få pokébollar sen i och för sig. Men det här är i och för sig ett nytt område nu. Så fuck it. Okej, nu möter jag en Pokémon. Vem är den första Pokémonen jag möter? Det är en Pidgey. Eldryggen go. Men jag tror inte jag kör med den där regeln. Det är fan ganska, det är ganska unfair, eftersom jag inte ens har pokébollar just nu. Så shit. Bara inte min eldrygg dör nu, då får jag ju game over. Då kan jag inte spela mer. Det vore ju taskigt. Okej,
Okej, bra. Jag fick någonting. Recovered using a berry. Okej. Sure, jag visste inte ens att jag hade en berry. Men det hade jag väl tydligen då. Jag kan ju speeda upp de här battlesarna. Det glömde jag. Det är mycket lättare. Haha, du missade. Så, thank you. Så, kan vi gå hit till... Vi kan ta trädet först. Det finns en berry här. I'll obtain the berry. Thank you. Gruttler put the berry in the item pocket. Här är en tjockis. You know, Pokemon eat berries. Well, my Pokemon got healthier. I'll share one with you. Yes, thank you. You know you have no hair. But that's okay because everybody maybe doesn't have hair and they can, maybe they don't like it. So it's so cool, man. Nu är vi jättenära Mr. Pokémons hus. Så det är ju kul. Nu möter vi ännu en Pidgey. Ska vi spöra den? Nej, jag vågar inte. Jag vill inte riskera något. Men det är bra att träna upp lite inför rivalen som vi kommer möta lite senare. Och det är ju fan ingen spoiler. Det är bara Pokémon liksom. Man möter alltid sin rival. Okej, den här kan vi mörda i och för sig. Den är bara level 2. Vi kanske blir level 6 då. Tackle. Thank you, det är bra. Kom igen, level 6. Ja, det är bra. Det är bra jobbat, eldryggen. Smokescreen, fuck you, jag vill inte ha den. Ja, så möter vi massa Pokémon här nu, såklart. Men jag vill inte möta dem, så jag drar mannen. Nu är vi fan här. Thank you. Oh, hello, you must be Gruttler. Professor Elm said that you would visit. This is what I want Professor Elm to examine. Gruttler received mystery egg, och det är det ägget som är Togepi. I know a couple who run a Pokemon daycare service. They gave me that egg. I was intrigued, so I sent mail to Professor Elm. For Pokemon evolution, Professor Elm is the authority. Even Professor Oak here recognizes that. If my assumption is correct, Professor Elm will know it. Okay, hey Oak. So, Gruttler, motherfucker. I was just visiting an old friend. I heard you were running an errand for Professor Elm, so I waited here. Oh, what's this? A rare Pokemon? Let's see. I see. I understand why Professor Elm gave you a Pokemon for this errand. Two researchers like Professor Elm and I, Pokemon are our friends. He saw that you would treat your Pokemon with love and care. You seem to ba-fa-fa-ka-pa-pa. Det vill han säga säkert någonting, så det är jättebra. Complete. Kommer jag få pokébollar av dig? I want it. Okej, gå till din jävla radio då. Det kanske har någon jag får pokébollar. Here, you should have some rest. Nej, okej. Nu blev jag sådär i alla fall. I'm depending on you. Thank you, man. I'm gonna steal this and take it on my own. Nu ringer det. Okej. Hello, Gruttler. It's a disaster. It's just terrible. What should I do? Oh no. Please get back here now. Okej, undrar vad som har hänt. Jag vet ju, för jag har spelat det här många gånger. Oj, vi tar lite berries här från det här. Jag tycker det här ser ut som en groda på en pinne, men det är det inte. Oj, nej, nu råkar trycka igen. Fan, det är... Ja. Så, roligt. Roligt. Jag vill ha pokébollar så att jag kan börja fånga Pokémon snart. Da-na-na-na. En liten Caterpie. Vi tar och mördar den faktiskt. Vi speedar upp där. Mördar vår lilla Caterpie. Eller vår... Fan, jag vill inte ha en... Hoppas jag inte möter en Caterpie här första gången. Eller Cater heter det väl. Caterpie. I don't know, fuck you. Det var något mer jag tänkte säga. Som var viktigt. Men tydligen var det väl inte så viktigt då. Vi mördar den här också för sig. Speedar vi upp det. Och det kommer bli spännande. Hela den här resan. Jag hoppas att ni följer med den. Just det jag skulle säga var ju att efter den 31 oktober, när Poktober är slut, så kommer serien såklart att fortsätta. Men
Då kommer den att fortsätta liksom, inte varje dag utan på typ 2 dagar i veckan. Jag har inte bestämt mig vilka dagar ännu, men det kommer ni få veta mot slutet av oktober. Nu råkade jag trycka här igen. Okej, okay, innan vi gör någonting annat så pratar vi med lite folk, tycker jag. It's great, I can store any number of Pokemon and it's all free. Free tastes like condoms. The communication center upstairs was just built, but det kommer vi aldrig gå till. That PC is free for any trainer to use. Yes. Och jag kommer nog göra så att jag, varje död Pokémon, varje Pokémon av mina som dör, kommer jag lägga in. Jag kommer inte releasa dem, men jag kommer lägga in dem i en box på datorn som heter typ Dead eller någonting, så att vi sen kan gå tillbaka och se vilka av våra små hjältar som har dött och minnas dem och bara, oh yeah, those are good. Så ja, nu är det dags att battla en röd hår kille här. Yeah, eld, ryggen, du är bäst på allt. Ja, nu kan vi speeda upp där också. Eller så kommer vi att dö. Alltså den här battlen är farlig, för den här brukar jag alltid förlora när jag väljer Cyndaquil. Så it's... Jag tror jag väljer en potion. Jag vill inte riskera någonting. Faktiskt. Eldryggen, you will not die here. Det här är din första riktiga battle, så... Så missar du! Du kan ju inte missa, du vet hur mycket som står på spel. Ditt liv. Kommer jag få använda dig mer i den här serien ens? Ja, det kommer jag. Om du inte missar typ alla attacker nu. Bra, så. Du överlevde den här gången. Level 7, det är bra. Honom ska vi döpa sen också. Det blir kul. My name's... I'm going to be the world's greatest Pokemon trainer. Well, I'm going to be that one. Vi går inte och helar just nu. Eller gör vi? Nej, gör vi inte. Skitsamma. Eller? Nej, vi har fullt liv. Det får man... Ja, just det. Det får man ju efter man möter honom. Vi kan avsluta här, för fan. Vi har gått lång tid nu. Vi ses nästa gång imorgon. Det blir kul. Här har vi en tjej. Hon är ganska ful.